Have you guys met my friend Jörgen? Jörgen! That's right, Jörgen! Hej och välkomna till vloggen idag. Jörgas heter jag och jag sitter i mitt kök så att det är lite eko kanske. Vi är mitt uppe i en evakuering och på onsdag så ska allt det här ut. Och så ska vi in i evakueringsbostaden så ni ska vi få se hur det ser ut. Just nu så har vi plockat ihop och vi har städat och vi har slängt massa saker. Och vi har sjukt mycket att göra hemma. Ja, det är därför som det liksom inte har blivit någonting utav. Men som jag har nämnt på vissa sociala medier, jag tror inte jag nämnt det i bloggen faktiskt. Eller här på YouTube. Kanske i någon stream, möjligtvis i någon stream. Så kommer den här kanalen att innehålla lite trollerier, lite hokus pokus, lite magi och sånt. Men det kommer komma lite senare. Vi håller just nu, jag och Glow, på att träna oss upp för att vi ska bli bra trollkarlar. Jag övar med mina unga på jobbet. Jag övar med mina föräldrar. Jag övar med Glow. Jag övar med alla jag kommer över. Så det ska bli sjukt kul att föra in det på kanalen, tycker jag. Hoppas att ni också tycker att det ska bli sjukt kul att få se lite videoklipp, lite in real life videoklipp på den här kanalen. Just nu så är det som sagt lite halvdött, men det kommer lite streams lite då, så ni vet, att jag inte har glömt bort er, för det har jag absolut inte. Det är bara det att jag har haft sjukt extremt mycket att göra just nu. Och ja, som sagt, det här är min hobby. Det här är inte mitt arbete som jag arbetar och tjänar pengar på, utan det är min hobby. Jag gör det här för att jag tycker det är kul och ja, det är därför som sagt som det har dragit lite. Men återigen, riktigt kul att få prata med er igen. Riktigt roligt. Alltså det har ju hänt så sjukt mycket under den här tiden. Nytt intro, som ni såg i början. Nytt intro, helt magiskt. Och Donald Trump, USAs president. Vem kunde tro det för ett par veckor sedan bara? Det är helt... Ja, alltså det finns så mycket för oss att prata om. Men vi ska inte prata så mycket i den här videon. Den här videon vill jag bara ge lite uppdatering. Och sen, så det här kanske är sjukt gammalt, jag vet inte. Det kanske är sjukt gammalt. Men jag har en liten rolig grej som jag hittade på YouTube. Och det är att man kan simulera att man är färgblind. Ja, alltså det är fantastiskt. Jag såg bara blått som sagt, så jag var helt snurrig. Eller inte snurrig vart jag, men det var helt sjukt. Så att det här är ett litet trick som ni kan göra. Och sen efter jag har gjort det här, berätta för er hur ni ska göra, så ska ni få se, som sagt, ni unboxar min nya mobil som jag köpte för ett par veckor sedan. Och ni ska få se ett liten specialgrej som har lite med magi att göra faktiskt. Men ni ska få se lite grann utav det. Spännande. Okej. Så här går det till. Grejen är att man lurar ögat, man lurar de här sakerna man har i ögat att filtrera bort en viss färg. Och det enda som man behöver är antingen en ficklampa, en vanlig ficklampa, eller en mobiltelefon som har ficklampa här bak. Som ser ut ungefär så här. Så, ficklampa, så, perfekt. Nu ska jag ta med glasögonen, det har ni aldrig sett mig utan glasögon. Men så här. Och sen gör ni så här, att ni blundar riktigt hårt så att det inte kommer in något ljus. Det ska bara vara mörker framför er. Bara mörker, och så blundar ni. Ni blundar så ett tag. Och sen när ni har blundat ett tag, ni kan se till att ni har den här lampan redo. Så. Ni blundar, och sen när ni har blundat ett tag så tar ni ena ögat och sätter lampan precis över det ögat. Ni blundar fortfarande, titta inte in i ljuset för det gör ju ont i ögonen, utan ni blundar. Ni ser här att jag blundar. Och så håller ni det där så länge ni kan. Och ni ska försöka ha ett rött sken som är inne i ögat. Och det får ni eftersom det går igenom ögonlocket. Och ögonlocket är ju rött eftersom det är blod i ögonlocket. Så håller ni den här i ungefär... Ja, ta 1 minut kanske. 1-2 minuter max. Eller ja, ni behöver inte hålla så länge. Det räcker med... Ja, men kör 1 minut ungefär. Ni håller så här i ungefär 1 minut. Sen när ni har hållit så i 1 minut så tar ni bort och så håller ni för handen och så öppnar ni andra ögat
Och så tittar ni med det en liten stund. Sen blundar ni med det och så kollar ni med andra ögat. Och då kommer färgerna vara helt fucked up. Alltså de kommer vara helt sinnessjuka. Jag har inte testat att gjort det här med två, med båda ögonen. Men det är alltså, ja, som sagt, gör med ett öga som ni säger. Alltså först så blundar ni ordentligt. Sen håller ni lampan på ögat så att det lyser rött igenom ögonlocket. Inte titta in i lampan utan blunda in i lampan. Och så håller ni den där i ungefär 1 minut. 2 minuter kanske. Beror på hur länge ni vill ha det. Så ni håller det i 1 minut. Sen håller ni för det ögat som ni har lyst in i. Titta med andra en liten stund. Sen blundar ni och sen kollar ni med det ögat som ni lyste in med. Och blundar med det andra. Alltså det är så coolt. Men som sagt, det var vloggen för idag. Vlogg 600, alltså ja, det vart väl så här. Det vart så här. Så här vart det. Nu så kommer lite unboxing snabbt och så kommer den där grejen som jag pratade om också. Jag hoppas att den blir bra. Ni får det så jättebra och sköt om er där ute. Hej då! Ja just det, jag glömde säga, vet ni vad? Det kan ju hända att om det är så att ni har kompisar och sånt som tittar på min kanal, ni kan ju påminna dem om att den här videon ligger uppe. För att nu när jag inte lagt ut videos på så sjukt länge så kommer det säkert inte dyka upp i folks subbox och grejer om det är folk som subbar. Så om ni känner någon som tittar på min kanal eller om ni tycker att någon annan ska kolla på min kanal som inte kollar på min kanal, påminn dem, säg, hörru, Jürgas har börjat lagt upp videos igen, kan kolla. Jag ska bli bättre på att lägga upp videos, jag lovar. Ni ska få se den nya evakueringslägenheten som vi ska flytta i. Den är typ så liten. Jag undrar om vi ska få plats. Ja, ha det bra. Hej.